Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antar sig på titeln så är det så dags för AIK mot SM-guld. Och det är alltså dags för det sista Stockholmsderbyt som ni har sett på titeln. Det är alltså Djurgården mot AIK. Och det är en riktigt viktig match för guldstriden nu. Om vi inte vinner den här så kan Norrköping fortfarande komma en kapp. Men om vi vinner den här så ser det som ganska klart. Då har vi 11 poäng framför beroende på om de torskar eller så här mot Kalmar idag. Men vi får se hur det blir där. Men om vi vinner idag så vinner vi nästa. Då har vi säkrat guldet. Så det skulle inte sitta fel. Och jag har med mig en gäst som var med för typ 2 videos sen på AIK mot SM-guld. Och var med i förra videon till och med. Svenne vs Svenne. Det är alltså Så vi ska alltså se derbyt idag. Och jag kommer inte gå på den här matchen som jag sa i förra videon att jag kanske skulle. Men det blev inte så. Jag köpte aldrig biljetter och sådär helt enkelt. Så jag kommer kolla på den hemma. Men vi kommer livestreama våra reaktioner när det blir mål och så här som kommer komma in i videon också. Så jag hoppas att det, ni är glada för den biten i alla fall. Så vi kommer se den här hemma tyvärr. Men nästa match mot Malmö kommer vi gå på. Och som sagt, det är alltså 5 matcher kvar. Och det är ganska tufft spelschema som jag sa där. Nu har vi Djurgården, så har vi Malmö. Sen kommer vi att köra mot Sund på bortaplan, så det är liksom 3 matcher mot 3 storlag liksom. Så jag kommer möta Sundsvall hemma som har haft en jävligt bra säsong, ligger på 6:e plats tror jag. Och sen har vi också Kalmar sista matchen, så det är väldigt tufft spelschema, så vi får se hur det blir. Men förhoppningsvis så vinner vi den här, så alltså, tror jag det är hyfsat klart. Men om vi inte vinner idag så kan det fortfarande sabbas, men det gäller att vi vinner idag, så eller kryssar det. Inte en torsk, det får inte hända helt enkelt. Men yes, startelvan ser ni alltså på skärmen nu. Och jag tror jag kommer ihåg den i huvudet. Vi har alltså Linnér i mål, sen har vi backar som alltid Milosevic, Per Karlsson. Och sen har vi Jansson, sen har vi Sundgren, Ado, Larsson, Olsson och Lindqvist tror jag, för Rashidi fick rött kort förra mot Örebro. Så ja, sen har vi Goitom eller Nossi på toppet enkelt. Och resultatet, vad alla har tippat, tittar ni ner i beskrivningen. Och jag vet inte riktigt vad jag kommer ta, så vi frågar Hugo lite innan. Vad tror du blir i matchen? Jag tror att det kommer bli 2-0 till AIK. Vilka 2 i AIK gör målen? Jag tror Elionossi som vanligt kommer slinka in den. Och sen så tror jag att... Ja, Olsson. Så 2-0, Olsson, Elionossi! Och jag lutar mig också 2-0 faktiskt. Det känns som en 2-0 match. Det känns inte som att Djurgården har kvaliteten att göra mål på oss. Men bara för att säga det kommer de säkert göra minst ett. Men jag vet inte, det står mellan 1-2 och 2-0 tänker det loss. Men jag kommer nog säga 2-0 som Hugo. Det är det som känns rätt. Det kan också bli 1-0. Men jag säger 2-0. Det känns som vi har vilat länge nu. Vi har väldigt fint lag. Och jag tror vi kommer vinna med 2-0. Sen tror jag Goitom. Och sen gör Goitom och Elinossi säger jag. Båda anfallarna. Det var ju rykte om att Erik Johansson inte skulle kunna spela den här. Och då tror jag att Djurgården skulle vara ganska körda. Men nu visade det sig att han kommer spela. Han har inte sett det jag startade eller någonting. Men jag tror han kommer spela. Och det är bra för Djurgårdens del. Positiva besked. Så han tror jag kommer vara en stor nyckel för deras mittfält och sådär. Men vi har ju det bättre laget på pappret. Vi har spelat bättre under säsongen. Så vi ska ju vinna på det sättet. Men det betyder också att vi har oddsen. Eller vad säger man? Säger man oddsen på vår sida? Nej, vi har oddsen mot oss. Att vi oddsen på vår sida. Helt enkelt. Vi har lägre odds. Fan, jag är inte så bra på det där. Men vi har högre odds att vinna. Det är fler som tror att AIK kommer vinna än Djurgården helt enkelt. Så det känns som att, men jag vet inte, AIK brukar inte vara så bra under press. Eller ja, vi är typ alltid under press liksom. Vi måste alltid vinna och så här hit och dit. Speciellt mot ett Djurgården som inte haft en jättebra säsong. Och de inledde ganska bra, men nu har de tappat under sommaren nu, efter sommaren här. Nej, men jag kommer säga 2-0 eller något i Goitom. Sen resterande vad de tror kommer hitta nere i beskrivningen helt enkelt. Så checka där. Så är det dags för sista derbyt. Förlåt för att jag inte gick på den här, men vi kommer livestreamar, ni kommer få se alla reaktioner. Kanske några farliga målchanser, någon straff, beroende på hur det blir. Så för tanke för att kolla på det introt, så hörs vi innan matchen tror jag. Okej, livestreamen är snart igång. Vi har laddat upp. Tommy Vaiho i mål, vad säger du? Inte bra för Djurgården. Nej, men Isaksson har inte varit så jävla bra. Men det är hellre Isaksson än Tommy Vaiho skulle jag vilja säga. Ja, det är en intressant match. Okej, nu har matchen börjat. Så ja, ni kommer få se reaktionerna på mål och målchanser så här från livestreamen här. Mm. Nu kör vi. Kom igen. Sebastian Larsson, ny möjlighet att slå in bollen. Släpper istället mot Rasmus Lindqvist. Kommer det vänsterfot? Ja, Robin Jansson. Bra.
Nu är vi alltså tillbaks efter matchen och som ni har sett nu så har det inte hänt någonting. Jag tror jag filmade någon typ frispark eller hörna vi hade som jag trodde det skulle bli mål på. Men det blir alltså 0-0 i den här matchen, snackar inte något i paus eller någonting. Och inte den roligaste matchen, om jag ska vara helt ärlig, känns det som den här matchen typ var en liksom träningsmatch. Känns inte alls som ett derby. Första halvlek kändes som det, men sen andra blev det, jag vet inte. Vi kände som vi i AIK gav upp och Djurgården gick för vinsten. Och det är klart, vi vill inte torska och tappa poäng liksom nu när det, varje poäng liksom är riktigt bra. Men det är tråkigt i alla fall att vi inte får med oss 3 poäng. Men ingen av lagen förtjänar riktigt heller, så kryss, kryss. Kryss, kryss. 0-0 är väl ett rättvist resultat. Kanske 1-1, men... Jag tror att Djurgården hade ett riktigt bra läge. De hade ett läge med Bergkrot. Ja, och vi hade typ kanske 4 stycken. Ja, första halvlek hade vi 2 vi kunde gjort mål på. Mm. Det var så... 2 väldigt bra räddningar från Bayo. Så att vi hade typ 4 stycken och de hade ju 1 läge. Så att, om man ska se det på lägen så skulle vi vunnit, men ja. Vi gjorde inga byten heller. Tvingades göra ett byte på Olsson, men det kändes som att vi... Jag vet inte. Vi var nöjda med 0-0. Jag är fan nöjd med kryss också. Det är absolut. Men det skulle vara roligare med en vinst och sådär. Men det är klart det är fan roligare med en vinst. Nu kommer i alla fall Norrköping köra mot Kalmar. Det gäller att de åtminstone får, som, så, får med sig ett kryss där då. Helst en torsk, men ett kryss skulle inte sitta fel. För att om de vinner idag, vi torskar mot Malmö, och de vinner nästa match mot Östersund tror jag de har, då så är det 3 matcher kvar och vi är 3 poäng framför. Kryss mot Malmö, det skulle vara riktigt viktigt. Och kryss, samma sak där nu, tar jag på förhand mot Malmö. Nu har vi ju Ado och Elinossi avstängda, så det är inte jättenice. En Olsson kliver ut skadad nu, så det, det är sådär. Och Malmö har bara Safari borta liksom, så det kommer bli en väldigt tuff match där. Men vi får hoppas att Norrköping tappar. Och Bayern nu 9 poäng bakom med 4 matcher kvar. Det känns lite svårt för deras del. Och Norrköping har fortfarande chansen. Men vi ska inte tappa det här. Det skulle vara en sjuk tappning helt enkelt. Nu när vi har typ haft hela säsongen. Så ja, det här ska vi behålla i. Och jag frågade bara farfar och pappa. Eller ja, det var de enda som svarade. Så ja, pappa sa 1-0, farfar sa 2-0, vi sa 2-0. Så alla får väl 1 poäng. För att alla hade att vi skulle hålla nollan. Så ni hittar tabellen där nere i beskrivningen. Och förlåt för en jättetråkig video. Vi filmar ju vid början där och inte någonting annat. En situation i matchen, men sorry för en dålig och tråkig video. Men så blir det med 0-0. Skriv gärna vad ni tyckte. AIK kanske skulle ha 1-2 straffar. Men ja, det var ju typ 2 stycken solklar. Men det... domaren sa ju att han märkte det, men... Larsson sa i intervjun att han att han pratade med domaren och han sa att han, han såg handen liksom, men, han såg händerna, men det fanns inget han kunde göra åt det just då. För nej, det var ju, det är lite surt ändå. 0-0, det är väl, det är rättvist. Jag kan inte vara missnöjd med det här. Vi har fortfarande allt i våra egna händer. Så hoppas att Norrköping tappar nu. Sen ser det väl inget hyfsat klart ut. Så jag tackar för att kolla på den här videon. Gillar om ni gillar den, prenumerera på mig om ni vill se mer av mig. Så får bra. Särskilt med nästa video. Kommentera om ni vill se mer av Hugo. Svenne vs Svenne finalen kommer på lördag. Sen kommer det AIK karriärläge. Där också Hugo är med. Kommer på onsdag. Så tagga in för den. Ja. Ni får det så bra, så hörs vi på onsdag helt enkelt. Hej då.